Eriksen. Efter onsdagens debacle så vinner vi en match idag. Hur känns det? Ja, det är viktigt som också förra matchen som vi kommer tillbaka. Det var skönt, det var en match som är på min till den förra matchen. Att få lite frustration på att det stämmer inte riktigt förra matchen. Så det var skönt. Nu att det blev vinst och det var skönt också. Många mål blev det också. Ja, det blev många mål. Det var liksom tyvärr så några piler och till den nivå som de ska göra. Det ändå, känns ändå som att det var viktigt att komma tillbaka med 3 poäng efter ett nederlag och sen så ja, absolut, absolut. Viktiga matcher som kommer. Visst är det viktigt att få med sig 3 poäng och om de hade haft deras bästa lag så hoppas de att det är lite mer matcher, men ändå hoppas jag på en vinst gör så är det bara. Vi har den kvaliteten att slå alla lag i den. Sen är det skönt. Så att ja, lås till gubbarna även om det är svårt att hålla motivationen. Det blir redan från 16,5. De pratar riktigt bra. Vi är inte mycket stilla för att göra saker på sidan. Men ändå har vi gjort 2-3 på slutet. Vad är det vi ska med oss i den här matchen med tanke på vad som väntar? Nej, men det kändes nog som att killarna var mycket mer taggade i den här matchen även om det blev som det blev. Men redan från första början liksom, det kändes som att vi fick igång spelet liksom. Och vi ville liksom innan matchen började så var det någonting som var riktigt. Kom igång med den rörelsen och ja, ett gott utslag och hjälpa varandra att spela lite. Så det var det ungefär som var det riktigt. Det är ju, det väntar väl 2 träningar nu nästa vecka och sen är det en viktig match där innan serie, vad heter det, debaclet uppe mot Liria. Vad? Ja, så det är 2 träningar vi kör på som vanligt och ja, Liria blir för oss blir liksom vilken match som helst. Det är inte så. De ligger också i toppen som vi, så att, viktig, den är också viktig, för att inte med oss 3 poäng här, då blir den andra mindre viktig och så vidare. Så att, ja, alla är viktiga tills vi har uppnått våra mål, så är det bra. Ja, jättebra. Ja, då får vi väl tacka dig för idag och sen så, ja, till nästa match. Ja då, tack själv.